Jörgen, slutspel, kvartsfinal och den startar här i Vida Arena. Beskriv din känsla att slutspelet nu drar igång. Ja, men det är ju positiva känslor, äntligen. Vi har väntat nio dagar på att få spela match igen sen serien slut och det blev helt plötsligt en väldigt lång tid att, att gå och vänta på en hockeymatch. Så att äntligen kör det igång. Och man pratar ju mycket om slutspelsbubblan. Hur har det varit att kliva in i den nu? Ja, jag skulle kanske inte tro att att jag är i den kanske fullt ut men nu känner jag att det är slutspel. Men det är lite, jag är lite mer irriterad och lite mer kort i tonen och, och längtar lite mer till att liksom få komma ut i, i byggnaden med fullsatt arena och som ska börja. Mm. Ja, det blir ju en repris på motståndet från fjolårets kvartsfinal. Vad säger ni om att möta Luleå denna gång? Vi positiva minnen sen förra året såklart. Det är ju en annan typ av matchbild som kommer att bli i och med det i serien. Och sådär. Så att det kommer att bli tätt och det kommer att bli tufft och sådär. Men det är ju det vi har tränat för hela säsongen och förut oss på bästa sätt. Ja, något som sticker ut hos dem är ju att de är väldigt fysiskt och tufft lag. Hur... Inte mer än oss ju. Exakt. Ja. men Hur väljer ni att möta upp den fysiska match som väntar? Ja, nej, men alltså jag tycker inte de är mer fysiska än vad vi är. Alla lag tacklar, alla lag kämpar, alla lag sliter. Det gäller ju bara att man, att man gör det varje byte och varje situation och är beredd på att det blir en, en match med mycket kamp och inte så mycket spel mm. och sådär utan sen ska vi följa våra riktlinjer och, och vara ett grundspel och, och den matchplan vi har satt upp. Men, men det viktiga är ju att man är beredd på att det kommer att bli liksom lite yta att röra sig på, väldigt mycket side-dueller, väldigt mycket tacklingar och det, det är så det är i slutspel och det är, det är därför vi gillar det så mycket också. Och slutspel är ju ofta väldigt speciella och slutspelspremier här i Växjö definitivt. vid Arena brukar täckas in i de orangea färgerna. Hur mycket har ni pratat om att även ta in stödet som ni får från läktarna? Ja. Det är, det är klart att vi njuter varje gång att, att publiken är med oss och stöttar oss och, och vi tycker om att spela i vida arena. så att, <hör> Det är ju något vi har med oss och något vi njuter av varje dag. Vi har inte lagt något speciellt fokus vid det men, men det är ju såklart väldigt, väldigt viktigt att känna stödet. Tack så jättemycket Jörgen Fönsta. Stort lycka till här i slutspelspremiären. Tack!